Som ni kan se också så har jag materialet här så är helt och hållet på engelska. Vårt företagsspråk är engelska. Och det här, allt material vi har, all korrespondens internt så är på det språket. En annan viktig reflektion är att av försäljningen så går en väldigt stor del till utvecklingsländer. 54% går till emerging markets och 46% går till så kallade developed markets. Och det här sätter ju också då utmaningar på att vilken kunskap vi behöver ha och det här, vilken footprint vi behöver ha både för våra produkter men också för vår manufacturing och vår produktionsverksamhet. Ser man då kort på produkterna, vi är kanske här kända också från historien att sälja motorer till båtar. Som ni kan se här så ser portföljen lite annorlunda ut idag. Motorerna finns kvar och de är viktiga, ja. Men här finns också väldigt mycket andra saker. Här finns propellrar, här finns ship design. Vi till och med ritar båtar idag. Det finns miljölösningar, det finns katalysatorer och andra viktiga komponenter för ett skepp. Ser man då på powerplant-sidan så är det här de olika kraftverkslösningarna som vi levererar. Här finns så kallad baseload, det vill säga sådana kraftverk som kör jämnt hela tiden. Sen finns det sådana kraftverk som tar sådana pikar, då det finns till exempel ett behov mitt under dagen att ha mera ström, så kan man bara starta för en kort stund. Sen finns det industrial self-generation. Det här kan vara till exempel ett kraftverk som man bygger ihop med en cementfabrik som behöver lokal ström för sina behov, sin business. Och sen finns det olika lösningar för oil and gas-industrin, till exempel pumpstationer och annat. Så det här är väldigt liksom kundanpassade lösningar. Ser man då på serviceverksamheten så är den då som sagt global. Idag har vi 180 000 megawatt under service. Och det här syns på de här punkterna var i världen de här olika servicestationerna finns. Det finns i princip överallt där det behövs och där våra kunder finns. Ser man på R&D-verksamheten så är en väldigt viktig del av ideologi för oss att behålla och utveckla vår teknologiska ledarskap som vill basera sig på kunskap. Vi vill och utvecklar samarbete med universitet och andra partners. Vi har också en ganska så, ska jag vilja säga, ansenlig utvecklingsbudget. 188 miljoner satsades i fjol på produktutveckling inom koncernen. Här på sidan så kan man nämna att vi har 5 olika ställen där vi har motorutvecklingslaboratorier. Varav 2 finns i Vasa, ett här i centrum av Vasa och ett i Vaskolo. Och sen har vi också i Bermeo i Spanien och sen har vi i Trieste i Italien. Men de här 2 som finns här i Vasa så är de absolut viktigaste i koncernen. Ser man på hur vår produktionsverksamhet har utvecklats under de senaste åren så är det här en karta som det ligger idag. Vi har 26 fabriker runt om i världen, varav förstås Vasafabriken är en viktig fabrik, men vi har också många flera. Och det här är en konkurrenssituation också där man behöver se till att den lokala fabriken hålls konkurrenskraftig i förhållande till alla andra. Förutom då också förstås externa konkurrenter. Glömma den biten. 2005 så hade vi inga fabriker i Asien. Och det här, i dagsläget nu så finns det ganska många där. Och det är helt beroende på att marknaden finns där, speciellt på Shippower-sidan. Och det finns också sådana här restriktioner med lagar och reglementen. Att man behöver ha lokal verksamhet, lokal fabrik för att kunna sälja på den marknaden. Detsamma gäller nu också i Brasilien, där man har klara krav på att det måste finnas lokal förädlingsgrad för att då kunna sälja i Brasilien till konkurrenskraftigt pris.
I Vasa och i Finland så har vi 3600 personer. Och här i Vasa då så har vi 3300 lite på 300 i Helsingfors och lite på 300 också i det här i Åbo. Hjärtat av powerplant-businessen, av kraftverksbusinessen finns här i Vasa. Också den här divisionsledningen, projektmanagement, försäljningen, också den här engineeringssidan. Där gör vi också mycket samarbete med Citec på engineeringssidan. Och det här, så har vi en stark R&D som jag redan sa, plus också serviceverksamhet och också key-kompetenser på det här shippower-sidan. En kuriositet är att vi har en shared service center som kanske inte alla vet om. Vi servar härifrån Vasa 5 olika kontinenter med finansiell service. Det vill säga vi bokar räkningar, vi bokar betalningar från kunder. Och där i den här enheten som är 70 personer så finns det då 15 nationaliteter och 20 olika språk som pratas. Så det är en väldigt internationell setup. Det var väldigt kort om Wärtsilä. Sen om vi ser på det här, de trender i den globala marknaden som vi ser för tillfället, så är det här en bild som jag har också visat i andra sammanhang. Jag tycker den är väldigt beskrivande. Den här visar bruttonationalproduktutvecklingen i ett väldigt långt perspektiv. Lite liknande som också Sture hade i sin presentation. Om man ser långt tillbaka så var Asien och Kina väldigt dominerande på den här sidan. Men sen då den industriella revolutionen kom så hände någonting. Och det här, i det skedet så blev det här Europa och Amerika väldigt mycket starkare. Man fick igång sin industriverksamhet. Det som däremot håller på att hända här nu så är att både Kina i första hand men också Indien håller på att komma tillbaka. Och det troliga, åtminstone mitt sätt att se på det, att vi kommer i något skede tillbaka till den här normalbalansen. Då man ser på det som händer nu i regionerna i Asien. Det här någon kan säga att det här är ett hot. Jag skulle också vilja se det som en möjlighet. Att sådana här stora förändringar så ger också det här upphov till nya möjligheter. Speciellt när vi pratar energifrågor. Ser man på energimarknaden och så som man kan förutspå den idag, så ser alla förstår och inser att det här energibehovet ökar över tiden. Här är det här från 1975, 2010, 2035 och här är det ekvivalent i oljeton som det här energibehovet anses och förutspås öka. Från 6 till 12 till 16. Så det är liksom totala. Den här bilden är nu i procent. Det vill säga, ser man här 2035 så är förväntningarna att speciellt i Kina så ska för det första öka marknaden men sen också öka deras procentuella andel av energibehovet. Så det här är en jättestor ökning på den sidan, plus också Indien och det här Mellanöstern. Det ger liksom möjligheter till nya behov och nya möjligheter för energiklustret. Det pratar inte bara Wärtsilä utan också andra bolag i energiklustret. Ser man då å andra sidan varifrån ska den här energin komma? Så det här har vi ett estimat här. Där vi i första hand då kan se att 2010 så var gas, den energi som kom via gas var på den här nivån. Till 2035 så ska ökningen vara rätt så stor. Detsamma också det gäller renewables. Det här är alltså solenergi och vindkraft. De två största och mest, där det ökar mest, är just på gassidan och sen på vind- och solkraftsidan. Det här är ett estimat till 2035. Också de övriga ökar, men inte i samma proportion.
Ser man då öppnar upp gassidan lite, så det här har vi den samma trenden, den ökar, men här har vi också en fördelning i den gas som kommer via ledningar, sådana pipelines, och den gas som levereras via LNG. Det är klart att gasen finns i vissa fall eller ganska ofta på ett annat ställe än där den konsumeras, så det måste transporteras. Och i det fallet då den ska transporteras mer än 3000 kilometer, så är det för det mesta mer lönsamt att göra det i form av liquefied natural gas, det vill säga flytande gas. Och där har vi också lösningar på Wärtsilä, där vi kan då med den här hjälp av motorer som kan köra på gas, men också då LNG-fartyg som kan leverera den här gasen. Ser man då på vindkraften, som är viktig också för det här flera bolag här i energiklustret, så har den också ökat väldigt mycket under de sista åren. Så det är 238 gigawatt producerades 2011 med hjälp av vindkraft. Och den här trenden ser ut att fortsätta. Vi hade ungefär 20% growth rate hade varit under de senaste åren, varje år, med ökad vindkraft. Ser man då som en kuriositet var vi ligger i Finland för tillfället, då man börjar för att se hur stor del av energikonsumtionen eller energiproduktionen som kommer från vindkraften, så i Danmark 2012 var det 27%, Portugal 17%, Spanien 16%, och scrollar man ner på listan så hittar man Finland här på 1%. Det vill säga vi är ganska långt efter på den sidan. Trots att nu finns mycket projekt på gång och utvecklingen är på gång, men det här, jämför man de andra så har vi en väldigt låg vindkraftproduktion i det här landet. Ser man på solenergin, den har mindre proportion, men med samma trend. Det vill säga också den ökar. Och här då ökningstakten till och med är högre än för vindkraft. Om man ser det så per år. Sen när man ser på den här viktiga ekonomier då för energiklustret, så gjorde vi en sån här graf där man lite ser på att landets storlek i förhållande till invånarantal, bruttonationalprodukten och sen också hur stort landet är. Och här kan man då hitta en intressant cirkel. USA, Kina, Brasilien för de här frågorna. Sen också finns det här i de omliggande områdena också intressanta länder där energifrågorna är viktiga och högt på agendan. Också ger potential. För att då öppna upp ett av de här länderna, det är klart man kunde gå igenom alla här, men för att gå igenom ett väldigt viktigt land, så det här tar jag Kina, för att lite beskriva vad håller på att hända där. Jag har en slide här som jag tycker är väldigt beskrivande om den sidan. Här kan man konstatera att under de nästa 20 åren så förväntas att i Kina bor mer än 350 miljoner människor i deras städer. Och det är mera än populationen i hela USA. Sen förväntar man sig också att det ska finnas mer än 200 städer som har mer än 1 miljon invånare i Kina under de nästa 20 åren. Det finns 18 sådana i Europa. Sen så förväntar man sig att man ska bygga 50 000 nya skyskrapor i Kina. Och det är lika många som att man ska bygga 10 nya New York. Sen förväntar man sig att man ska bygga 170 nya masssystem, det vill säga sådana under tunnelbanesystem. Det finns 70 sådana i Europa idag. Och sen förväntar man sig att ungefär 2/3 av Kinas befolkning ska bo i städer. Och det betyder att det är mera, eller nästan 1 miljon personer. Det här är en förändring.
Och det är en märkbar förändring som borde kunna ge möjlighet till nya möjligheter. En annan viktig sak är det att befolkningen i Kina blir allt mer rikare. Om man ser 2005, den här svarta här så svarta färgen indikerar de som har varit fattiga. Och ser man då liksom trenden framöver så ser ni att den går neråt. Och å andra sidan, de som är rika, som är med den orangea färgen här, så blir mera, som blir större. Och den köpkraft som speciellt den här klassen här kommer att ha, så är det otroligt. Och det här ger också möjlighet till utveckling. Det som jag har sett, om vi tror att det har skett mycket i Kina, så här långt så har vi bara sett början om man ser på den här grafen. Vad det betyder då i energianvändning, så förväntar vi oss och förväntar man sig att energianvändningen, om man ser från 2010 till 2020, att den ska fördubblas. Och ser man då på de miljöproblem som man redan har, så krävs det nya lösningar och nya den här approach för att hantera den situationen. Det här betyder att den här energimarknaden och också Wärtsilä som bolag står för tillfället, som vi säger här, at a focal point of change. Så miljökraven ökar och också energimarknaden står inför nya utmaningar på det sättet att energin produceras på nya sätt. Vi har solkraft, vindkraftverk kommer in i bilden och också den konsumeras på nytt sätt med olika profiler. Vår strategi bygger för tillfället på de här 3 områdena. Det är Smart Power Generation, jag kommer tillbaka med en bild om det som beskriver lite vad som menas med det. Gas as a fuel både på ship power och powerplant-sidan och sen miljölösningar som en viktig bit att det här ger våra kunder vad de söker på den sidan för att klara miljökrav förstås. Sustainable shipping. Här kommer vi tillbaka lite till den här environmental sidan som den är väldigt viktig, speciellt också där. Som ni alla vet så kommer nya krav, eller många av oss vet att det kommer nya krav på det här utsläpp på shipping-sidan. Och den här bilden försöker liksom beskriva det att här har vi en sån där emission controlled area border. Och vi har en båt som ska komma in där. Och då, för att kunna komma in på ett sådant område där de här restriktionerna att bli tajtare, så krävs nya lösningar. Antingen så att man kör med gas, antingen så att man har katalysatorer på, eller att man kör med lätt olja. Som exempel. Och det här som helhet, om man jämför den här shippingen mot att köra med den här lastbil, eller att köra till exempel med flyg, ur ett sådant miljöperspektiv, så är den här klart bäst. Om man då också beaktar antalet, hur mycket man kan transportera med de här emissionerna. Det tog också målsättningen att minska emissionerna med 25-75% till 2020, beroende av båttyp. Det kan man då göra på olika sätt. I princip har man 4 olika möjligheter. Man kan designa båten på ett nytt sätt så att den flyter bättre, mindre motstånd. Man kan använda andra bränslen som sagt, till exempel gas. Man kan använda, väldigt beroende av vilka det här motorer man använder, vilka propeller man använder, vilken växellåda till exempel, och hur synkar de här tillsammans. Och sen är det väldigt mycket beroende av också hur man optimerar användningen, vilken hastighet till exempel använder man, och vilken stor inverkan på den här sidan. Allt för att förstå det här, allt det här kräver kunskap. Och för att liksom hitta den optimala biten. Som ett exempel
som jag sa redan tidigare så är gas. Och vi tror starkt på att gas också inom shippingen kommer att bli viktig. Idag så är det ju inte det ännu, men blir viktigare och viktigare hela tiden. Det här är designen på en modern båt. Och här för att liksom, här visas också de här emissionsnivåerna av SOx, NOx och CO2. Jämförelse om man har en dieselmotor eller om man har en gasmotor. Och också då skillnaderna i utsläpp jämfört med i procent jämfört med en dieselmotor. För att det här ska realiseras, att man ska få mer gas in i shippingindustrin eller in i shippingbranschen, så krävs det att man får den här LNG-infrastrukturen. Det vill säga man behöver ha sådana gasterminaler, tankningsstationer vid varje, eller vid behövliga hamnar. Det här gäller också för Vasa. Smart Power Generation. Ni får ursäkta mig, det går lite snabbt här, men jag har ungefär en halvtimme tid det här som jag förstår. Så att Smart Power Generation är ett nytt koncept inom powerplant-sidan. Ett väldigt intressant sådant. Tankegången här baserar sig på att man ska optimera hela elsystemet. Det vill säga man ska inte optimera enbart ett kolkraftverk, eller man ska inte optimera enbart en gasturbin eller någon annan som genererar ström. Utan man ska optimera hela systemet så att man kör med exakt de rätta producenterna vid rätt tidpunkt. Och följande slide så borde belysa det här ganska bra. Det här är en söndag i Colorado. Och den här blåa kurvan så visar den elanvändning som har varit under den här dagen i Colorado. Den här gula strecket så visar hur mycket ström deras kolkraftverk har producerat under den dagen. Det vill säga det har varit väldigt jämn produktion, och det är också det optimala för ett kolkraftverk, att hela tiden köra jämnt. Då får man det minsta antal emissioner, man får mest effektivitet av det här systemet. Vi har också vindkraft. I det här fallet har det varit så att det har blåst mer under natten. På morgonen har kommit här 7-tiden, så har liksom produktionen gått ner och sen gått upp mot kvällen. En del av den Smart Power Generation går ju ut på också att optimera användningen av vind och solenergi för att också minimera emissionerna. Under morgonen, då vinden har gått ner, så har man startat upp gasturbinerna och ökat den produktionen. Och sen under en väldigt kort tid här, endast 2 timmar, så i det här fallet har vårt kraftverk varit igång och stött den här piken för att hantera det här vindkraften går upp på gasturbinerna, inte ännu riktigt har hunnit med att ta den piken. Så här har vi haft en pik på 2 timmar som då har körts via det här Plains Power Plant i Colorado. Det här är ett exempel på ett optimalt system där man använder exakt de resurser som behövs. Det här dessutom, det här kraftverket styrs det här remote control, så här finns endast några personer på plats. Man kan starta den på en knapp från det här elcentret i Colorado. Vad betyder det här i pengar? Vi gjorde ett case study på det här Kalifornien och gjorde en beräkning på fjolåret att om man skulle istället för att ha kört som man körde, istället ha gjort det via det här Smart Power Generation-konceptet och faktiskt försökt optimera situationen. Och här är också, istället för att använda gasturbiner på vissa ställen, istället använda de Smart Power Generation-lösningarna. I det här Kalifornien-exemplet, nu pratar jag bara Kalifornien, så är ett ställe i världen, så ska man komma upp till en 11% kostnadsbesparing. Det är ungefär 900 miljoner bara för Kalifornien. Det
här igen visar att det finns potential i de energifrågorna, men det också visar att det krävs kunskap för att förstå det här. Sen några facts och några observations, knyter tillbaka lite till det som också Sture nämnde i sin presentation. Ser man det här på omsättningen i vår Vasaregion från industrin per invånare, så ligger vi väldigt bra till också om man ser på hela landet. 35 000 euro per person i Österbotten. Landets medeltal ligger här på 23. Frågan är hur säkerställer vi att det här är åtminstone 35 000, kanske mer framöver. Ser man på exportens andel av den här industriproduktionen, det här är Handelskammarens helt officiell information, så att det går också att ta på också för er. Det här, så ligger vi också där extremt högt i förhållande till landets medeltal. 70% av industriproduktionen kommer från export, som då matar det här ekosystemet som Sture pratar om. Vilka typer av förutsättningar behöver finnas för att det här ska kunna fortsätta och för att det här ska kunna utvecklas? En viktig fråga. I det här energiklustret idag så finns det ungefär 140 företag som på något vis är linkat till det här. Ungefär 10 000 personer, 4,4 miljarder omsättning. Här finns också lite nämnt åt vilken typ av den här produktion och verksamhet som finns. Arbetslöshet, också här ligger det bra till, så som det är idag, 7,5%. Roughly speaking, hela landet ungefär på 11%. Igen, frågan, hur behåller man det här eller till och med förbättrar? Det här är en intressant bild. Ser man på officiell statistik, Etla före data tilastokeskus, ser på 21-åringar och den ålderskategorin och hur många som finns där per år, så pratar vi om ungefär 2300 personer i det här i Österbotten. Ser man i medeltal hur många som flyttar bort härifrån, så är det den blåa. Det är ungefär 600-700 personer. Det vill säga det lämnar ungefär 1700 personer kvar i regionen efter den flyttningen. Ser man på avautuvat työpaikat, så ligger den förväntningen på ungefär 2200. Det vill säga här finns ett gap. Det finns för lite, enligt det här estimaten finns det för lite folk som de facto ska kunna ta de här bättre positionerna. Det här är ingenting som syns idag, men någonting som syns på lång sikt. Samtidigt, om ni minns utvecklingen som är på gång i Kina, kunskapsnivån ökar dag för dag. Till varje ledig anslagen position så finns det sökande, kanske 100, 200. I en sån här situation finns det inte så många. Bland de 100-200 så är det högst sannolikt att det finns en som är jättebra, som är top-edge på det området. Här måste man hitta ett sätt att tackla den situationen. Det här Sture berättar också om de här transportmöjligheterna. Här finns den här sidan, det här är väldigt viktigt, men det här, vi går inte närmare in på den. Förvånansvärt mycket de facto resenärer om infrastrukturen, jag såg det här, 374 000 resenärer per år. Väldigt viktigt för en internationellt område, för ett område som jobbar internationellt. Logistiken, där den här regionen tycker jag har gjort bra på senare år och byggt ut
och det här stött industrin på det sättet. Den här visar på en väldigt grov nivå hur logistikflödena går inom vårt företag. Det går från leverantörerna, vissa fall till Kina, till våra fabriker där, vissa fall till Trieste, vissa fall till Vasa, vissa fall till Brasilien. Sedan då motorerna blir färdiga så går de ut via de här olika hamnarna. Och här är det viktigt att hela den här kedjan fungerar effektivt. Vi bor ju så där rent geografiskt i det här området så bor vi på sidan om. Det vill säga vi har högre logistikkostnader rent generellt än våra konkurrenter har. Och därför är det viktigt att det här fungerar så bra det var möjligt. Vad är det som gör att det här företag väljer att vara på en viss ort? Och det allra viktigaste så är yritykselle sopivan työvoiman saatavuus. Basen on undersökningar som gjorts. Och för att då koppla tillbaka till det så för vår egen del så har vi gjort inom företagen som Key Competence Requirement analys, det vill säga vilken typ av kompetenser kommer att behövas år 2020. För att igen återkoppla till Stures presentation tror jag det ska vara viktigt att vi ska få en mera heltäckande bild av det i regionen för att då hitta de här områdena där vi borde vara jättestarka 2020 och framöver. För vår del ser den här kartan ut så här. Kommer inte att gå in på den här desto mer nu, det servar inte behovet. Men att viktiga messagen här är att vi borde ha en sån här karta som är gemensam för regionen. Viktiga områden finns där också. Att poängtera språk. Våra kunder i Kina, våra kunder i Afrika, våra kunder i Amerika betalar inte en cent för att jag pratar svenska. De betalar inte heller en cent för att jag pratar finska. Men däremot så kan de betala för att vi kan prata på ett språk så att vi förstår varandra. Och det tror jag är också en väldigt viktig fråga och en viktig sak att anamma liksom när vi utvecklar det här utbildningsprogrammet. Också försäljningskunskap är väldigt viktig. Speciellt då det här konkurrensen ökar. Produkterna blir mer och mer lika så har det stor betydelse på hur man säljer. Säljer man värde för kunden, säljer man bara produkter. Det här tycker jag bra skulle kunna vara den vision för området som vi borde ha. Det vill säga att vi skulle ha Europas bästa energikluster, vi skulle också ha den bästa utbildningen och energifrågor i regionen. För att göra det här väldigt konkret och kanske förståeligt. Jag har pratat i tidigare sammanhang om att vi borde ha en utbildningsstrategi gällande de här frågorna. Och det är inte svårare än så här. Det vill säga man borde se igenom de bolag som finns på området och vilken typ av kompetenser de behöver. Och de facto, då man har gjort den analysen så högst troligen så är det 4, 5, 6 områden som stiger fram. Här som ett gott exempel, då vi startade gasutvecklingen av motorerna för många år tillbaka, så gjorde vi de facto mycket samarbete med Trondheim och de högskolor som fanns där, för att det fanns gaskunskap där. Och de här områdena borde identifieras, man borde också utveckla samarbete på de områden som då kräver värde för de här områdena. Som ni ser här på den här bilden också så finns inte språk, finska eller svenska med här, och här finns kompetenser. Högst antagligen är det också så att mellan kompetenserna så finns det interlinks. Det finns vissa kompetenser som bygger ihop varandra och förstärker varandra. Och det också borde man då beakta i den här analysen.
min starka tro är att med en fokuserad investering på det här energiutbildning så kan vi också liksom förstärka regionen på sikt. Bygga en stark grund för det, både för regionen men också för hela Finland. Vad är då viktigt om man drar ihop det här? Så utbildningsfrågan är väldigt viktig. Och en sak som är kanske också som inte kommer fram här är att man borde försöka väcka det här intresset för energifrågor i ett väldigt tidigt skede. Vi pratar inte bara universitet, vi pratar lågstadier, vi pratar högstadier, gymnasier, kanske mest då högstadier, gymnasier, där man kunde ha olika typer av verksamhet som skulle stimulera intresset för energifrågor. Jag tycker att det här yrkesskolan som nu är på gång är ett jättebra initiativ. För att utveckla det här så behöver vi också attrahera talanger utifrån. Det kommer inte att räcka med de talanger som finns i den här regionen. Vi behöver internationella talanger också in till den här regionen. Det betyder också att vår infrastruktur med det här daghem, med bostäder etc. måste stödja en sån här så att man attraherar också utifrån folk. Traffic connections, logistics för människor men också material, både export och import. Att det optimeras. Och speciellt då också, man ser på sikt, den här gasterminalen i det här i Vasa skulle vara väldigt viktigt för att undvika att Vasa blir ett område som man liksom alltid bypassar dit där det finns en gasterminal. Och sen den sista punkten är det här kvalitet. Kunden i sista hand köper alltid kvalitet. Åtminstone i vårt fall så är det alltid en katastrof om motorerna stannar på båten eller om kraftverket stannar. Det är otroliga böter som kunderna måste betala i sådana fall. Kvalitet är viktigt. Genom hela kedjan, också underleverantörerna. Det här kunde vara då designen på den förhoppningsvis kommande färjan mellan Vasa och Umeå. Tackar. Tack Stefan. Tar du tillbaka till den näst sista sliden och lämnar den på den här considerations for the Vasa region. Och då ska jag be sin Camilla Juntunen, Mattias Mäkkynen ja Joakim Strand puhutaan tänne, niin jatketaan. Vi håller på åtminstone till 3:30, vi får lite se hur det känns. Men sen fortsätter diskussionen efteråt här utanför. Så att vi ska se hur mycket vi har tid att ta in publiken och försöka göra det så mycket som möjligt. Camilla sinne, Mattias sinne, Joakim päätyy. Och så får Stefan komma med hit också. Joo, mä ajattelin, että saatte esitellä itseänne samalla kun kommentoitte. Jokaiselta nyt lyhyt kommentti näihin kysymyksiin, näihin keskusteluavauksiin, mitä me ollaan kuultu tänä päivänä. Ensin Sturen ja sitten Stefanin. Ja mitä te voitte, koska kaikki te kolme olette poliitikkoja, valittuja, niin mitä te voitte tehdä tämän eteen ja millaisia ajatuksia nämä esitykset herättivät teissä. Mutta aika lyhyesti nyt niin jatketaan sen keskustelun muodossa muutama minuutti. Niin Camilla ensin. Ja ensin pieni esittely, kuka olet? Joo, hyvää iltapäivää vaan kaikille. Juntusen Camilla Laihialta, kunnanvaltuutettu toista kautta ja en ehkä pidä itseäni vieläkään poliitikkona, vaan enemmänkin yhteisten asioiden hoitajana. Joo. Kyllä, sillä politiikka kyllä pilaa myöskin monia asioita valitettavasti. Erittäin mielenkiintoinen iltapäivä ollut, paljon tämmöistä globaalia tietoa, jota ainakaan itselläni ei valmiiksi välttämättä edes ole. Siihen pitäisi voida jotenkin yhdistää tämä ruohonjuuritason
toiminnan niin kuin, toimintaan vaikuttaminen ja itse siellä esimerkiksi sivistyslautakunnassa olen tähän koulupuoleen kovasti yrittänyt vaikuttaa ja aika niin kuin ruohonjuuritasolla sitten näitä muutoksia voidaan tehdä, jolla palvellaan tätä. Ja sitten taas tämä energiaklusterin ajatukset, energiaklusterit elättää meidänkin perhettä ja aika monia kymmeniä laihialaisperheitä, että erittäin tärkeä tälle asialle, tämä asia myöskin. Matias. Joo. Matias Mäkynen. Opiskelen oikeustiedettä Vaasassa ja olen kaupunginvaltuutettu ja kaupunginhallituksen jäsen nyt ensimmäistä kautta. En varmaan itsestäni sen enempää rupea kertomaan vaan meidän asian. Sture maalasi isolla pensselillä niin kuin asiaan kuuluu ja hyvin pitkälti tuntui samanlaiselta johdattelulta, mihin kaupungin valtuusto on oikeastaan lähtenyt nyt aluksi, tämän uuden valtuustokauden alussa, että korkeat tavoitteet, niin kun niihin pyritään, niin ihan varmasti saadaan hyviä tuloksia aikaan. Tärkeimpiä asioita mun mielestä on tämä intohimo, mitä Sturella tulee läpi. Se näkyy myös ulospäin Vaasasta, että täällä halutaan kehittyä ja tehdä asioita paremmin, että täällä halutaan tehdä yhteistyötä ja että toisaalta elinkeinoelämän kanssa asiat toimii, mutta sitten myös kuntien välillä ja koko alueella. Tämä energiapääkaupunki tai miksi sitä halutaan sanoa, niin se on sellainen visio, joka pitäisi ehkä kirkastaa vielä enemmän, että mitä se Vaasassa tarkoittaa. Onko se sitä, tai se voi esimerkiksi olla sitä, että Vaasan kaupunki omissa hankinnoissaan ja omassa toiminnassaan ottaa sellaisen edelläkävijän roolin, että miten me hyödynnetään tätä meidän klusteria ihan, vaikka kun rakennetaan uusia kouluja tai ihan uusia alueita. Ja toinen asia on tietysti tämä koulutus. Pikku detaljina, itse opiskelen oikeustiedettä tosiaan, niin nyt vielä tänä keväänä, ihan loppukeväästä meillä on ensimmäinen energiaoikeuden kurssi Vaasan oikeustieteellisessä, mutta en tiedä mitä se sisältää vielä, mutta se on kuitenkin askel tähän suuntaan ja toivotaan, että se kehittyy eteenpäin. Ja näinhän se on, että se energia pitäisi olla sellainen läpileikkaava teema kaikessa, mitä me tehdään täällä, jotta se tukisi koko tätä ekosysteemiä, mistä Sture puhuu. Näin ehkä tässä. Ja, Joakim Strand, fullmäktigeordförande i Vasa. Tack Sture och tack Stefan. Det finns mycket att kommentera och säkert kommer det mera här. Det som nog har gått upp tycker jag för politiker i Vasaregionen är det att när man följer med och ser på dels kommunernas ekonomi fullständigt på minus, man ser att staten är utan pengar. Det här nya värdet ska skapas regionalt och det innebär att allt vad vi gör måste fokusera på att skapa en så produktiv miljö som möjligt. Och här är det ofta ganska små saker som då gör att man bygger det här ekosystemet eller de här byggstenarna, bollarna. Vi har det där, det krävs ofta bara lite fiffighet, inte jättestora investeringar och själv är jag för tillfället ordförande för en kommitté som ska utveckla utbildningen i Vasa stad. Opetustoimen kehittämistoimikunta heter det, och på vårt nästa möte nu i maj så är Stefan Damlin till exempel inbjuden att få det här närmare samarbete med näringslivet. Många till och med ifrågasätter varför pratar ni bara om energikluster, betyder inte något annat någonting, med att man måste komma ihåg att om till exempel vi har som målsättning inom Vasa stad att fördubbla antalet arbetsplatser inom det här klustret från 10 000 till 20 000. Det innebär, om det lyckas, att det växer upp en massa med också helt andra bolag. Inom byggnads, inom IT, inom städning, också restauranger kommer att växa upp där i kölvattnet. Ofta är det av de här spin-offerna som de här följande framgångssagorna kommer att vi kan inte som kommunala beslutsfattare vara de som pick the winners. Det hjälper inte att slänga pengar på arbetslösa Nokia-ingenjörer. Det är inte de som skapar det här nästa Nokia, utan vi måste se till som politiker att miljön är produktiv och i skick, och sen föds nog businessen därifrån. Tai ett väldigt konkret exempel när vi talar om energikluster och den här Sture var inne på det här först, vad allt som hör till energikluster. Det är vårt eget lilla familjeföretag. För 2,5 år sedan grundade vi en kommunikationsbyrå. Det finns inga ingenjörer hos oss, vi är 2 personer som jobbar med kommunikation, och sammanlagt så
håller vi en person till anställd. Och det är tack vare energikluster, alltså det är ungefär halva vår omsättning plus hela det mode att starta företaget kommer direkt från energiklustret. Och när vi liksom tittar på omvärlden så alla sådana här små någon procents förändring i beskattningen hit eller dit så okej, det är intressant. Men det är klart att vi alltid ser först att hur går det för företagen i den här regionen? Har vi en framtid? Det visar bara på hur det här klustret faktiskt fungerar. Onko kysymyksiä, kommentteja? Finns det frågor, kommentarer här nu så kan vi ta in någonting från publiken? Det finns en mikrofon där. Här finns den första frågan. Du kanske har så bärande stämma så du ställer den så kan jag upprepa. Jag ska passa på och fråga 3 unga politiker. Vad ska ni göra för att folk ska bli intresserade av det? Lika intresserade som folket är av Sannfinländarna idag. Dagens politik i Finland så går väldigt långt ut på att parera Sannfinländarna. Och de är som intressanta. Och de väcker uppmärksamhet. Hur ska ni få folket, framförallt ungdomarna, att bli intresserade av det ni har att säga av er själva och er parti? Siis miten te saatte tämän päivän nuorison kiinnostumaan nimenomaan teistä, teidän puolestanne eikä vaan perussuomalaisista? Erittäin hyvä kysymys. Nimittäin sitä pohdinkin tässä niin kuin tänne tulin, että pitääkö meidän keksiä muita vaikuttamisen kanavia kuin politiikka, koska erittäin vaikea on saada ehdokkaita, esimerkiksi kunnallisvaaleissa, erittäin vaikea on saada nuoria toimimaan siellä ja niin kuin, se, että miten saadaan sitten, mä itse edustan kokoomusta, mutta miten saadaan ylipäätään niin kuin politiikkaan kiinnostumaan nuoria, niin mulla ei ole tuohon reseptiä ja mä oonkin sitä mieltä, että pitää varmaan miettiä esimerkiksi erilaisia mobiili-internet-maailmoita, että pystytäänkö sitä kautta hankkimaan sitä vaikuttamisen kanavaa, että ihmiset pystyisivät kertomaan omia mielipiteitään ilman, että he lähtevät politiikkaan. Joo, erittäin hyvä kysymys. Mä koplaan vähän siihen, mitä Camilla aluksi sanoi, eli mä en ole pidä itteni poliitikkona. Mä olin itsekin ekan 7 vuotta sitoutumattomana, vaikka istuin kaupungin valtuustossa, eli pitäisi saada ihmiset ymmärtämään, että kyse on yhteiskunnan kehittämisestä, ei niinkään politiikasta. Ja mun mielestä nämä poliittiset puolueet niin on ollut aika huonoja tavallaan niin kuin hiffaamaan tämän jutun, että jos nyt katsoo, mä oon kiertänyt näitä RKP:nkin eri kuntien vuosikokouksia tässä kevään aikana, ja siellähän on 10-maksimissaan 30 henkeä paikalla. När Korsholms näringslivsråd bjöd in Stefan var det över 100 personer, här över 100 personer, men när ett politiskt parti ordnar någonting så är det inte 100 personer. Man borde få någon ny gnista dit ifall man ska få ungdomar med i politiken och också få kanske en informationsstruktur som stöder det här. Nu har vi ju liksom mediekultur åtminstone högsta botten som gör att man får en massa med pluspoäng om man stoppar något projekt. Bort med hästsportcentret. Då får man liksom poängen. Okej, kanske det är inte världens viktigaste grej, men man borde få ännu mer poäng om man kommer med förslag som utvecklar någonting. Eli tämmöinen niin positiivisempi mediakulttuuri ja olennaiseen keskittyminen niin varmaan edesauttaisi myös nuorten kiinnostumista. Joo, mä oon itse tulin 18-vuotiaana jostain syystä, en yhtään tiedä mistä syystä lähdin politiikkaan mukaan silloin. Jonkinlainen kiinnostus siinä vaan yhtäkkiä heräsi, kun kunnallisvaalit tuli. Ja sitten sen jälkeen olen miettinyt, että miksi mä lähdin mukaan ja miten joku muu voisi kiinnostua samalla tavalla. Ja pääongelma, ongelma, joka nuorten mielessä on se, että ei politiikalla kukaan vaikuta yhtään mihinkään oikeasti, eikä sillä politiikalla tai äänestämisellä tai osallistumisella ole mitään vaikutusta. Meidän pitäisi jotenkin saada konkretisoitua se, että mitä Jokke valtuuston puheenjohtajana voi saada aikaan, mitä valtuutetut tai mitä edes normaali kuntalainen voi saada aikaan, voiko saada yhtään mitään. Jos ei voi, niin pitäisikö yksittäisellä kuntalaisella olla jonkinlainen mahdollisuus saada se oma mielipiteensä julki paremmin tai päättäjille. Viime viikolla tuolla Pohjalaisen monitorilla oli sellainen tilaisuus, jossa mietittiin sitä, että
minkälaisia uusia demokratian malleja, minkälaisia uusia osallistumismalleja voitaisiin kehittää. Ja siellä oli puhetta siitä, että Vaasa voisi olla esimerkki. Vaasan yliopistosta tehdään hyvää, todella laadukasta, kansainvälisestikin kiinnostavaa tutkimusta siitä, miten ihmiset voisivat osallistua paremmin, miten ihmiset voitaisiin ottaa mukaan päätöksentekoon. Ja siellä tutkimukset on osoittanut sen, että kun ihmisillä annetaan mahdollisuus ja sillä on vaikuttavuutta, niin se myös lisää sitä kiinnostusta ja ihmiset lähtee mukaan paljon innokkaammin myös tulevaisuudessa. Eli jos me rohkeammin otettaisiin ihmiset mukaan, kysyttäisiin ja oikeasti annettaisiin sitä vaikuttavuutta myös sille ihmisten osallistumiselle, niin se on varmasti yksi keino, millä myös nuoret lähtisivät mukaan. Ja sillä me saataisiin myös sitoutettua esimerkiksi yliopistoon muualta tänne tulevia opiskelijoita myös jäämään Vaasaan sen jälkeen. Jos he sitoutuu, pääsee vaikuttamaan ja kehittämään Vaasaa, niin sen myötä syntyy niitä tunnesiteitä, jotka sitten ehkä saa jäämään tänne, kun se työpaikkakin löytyy. Ja meillä on ainakin yksi kysymys siinä ja sitten tuossa. Först innan vi går till de här frågorna så tänkte jag, alltså vi sitter ju här idag därför att många av oss satt här i vintras när Sture Udd ordnade ett sånt här diskussionsseminarium, minnestillställning över Elnudd, och i samband med att det var så mycket folk här då så lovade att det här kommer att få fortsättning, och nu sitter vi här i denna fortsättning. Och det visar ju på någon form av intresseinsats, alltså att det finns ett behov av en dialog. Och jag använder ordet dialog här, inte ordet debatt. Siis dialogi kaksipuhelu pikemmin kuin väittelydebatti. För att i en dialog så försöker man uppnå samförstånd, men i en debatt försöker man vinna över varandra. Det är någonting som man kanske i politiken borde tänka på. Men det här, och det som är den här underliggande tanken, om jag tolkar in vad Sture är ute efter här, är att få till stånd någon form av medborgardiskussion faktiskt. Och då finns det ju många, tidigare så var det ju politiken som artikulerar olika åsikter. Partierna var oerhört viktiga för att sådana här forum så ordnas av partierna, men nu funkar det inte mer. Och då finns det personer som till exempel Stefan här och jag själv och de flesta här säkert som har ganska mycket idéer, gärna deltar i någon form av samhällsdialog, men inte vill engagera sig i politiken i betydelse av partipolitik, maktspel och så vidare. Och det här skulle jag lite vilja höra era kommentarer på. Alltså hur kan man få till stånd, hur kan man ta tillvara, hur kan man ordna sådana forum? Det är klart att jag kan skriva en debattartikel till Vasabladet eller Pohjolan, men det är inte lika intressant som att diskutera med andra människor, för det är dialogen med andra som man får så mycket mer. Hur skulle vi kunna få en aito kansalaiskeskustelu? Pieni kierros, muutama kommentti. No, nämä tällaiset tilaisuudet tietenkin on oivia. Toki itse kun katson yleisöä ja tuolla tauolla katson, niin hyvin vähän on esimerkiksi laihialaisia tai muuten mulle ennestään tuttuja ihmisiä. Ja totta kai sitä dialogiahan käydään joka paikassa, työpaikkojen kahvipöydissä, ja siellä on oikeasti vaikka kuinka paljon niitä ideoita. Ja kun mietittiin, Sture otti esiin, että Luther on älykäs terveydenhuollon alan ammattilainen, mutta hän istuu sitten siellä poliitikkona siellä kunnassa. Ja jos ajatellaan, että meidän tästä terveydenhuoltosysteemiä esimerkiksi erittäin kovasti kehittää sosiaalitoimea, koulutustoimea, että saataisiin tätä ekosysteemiä tämän energiaklusterin ympärille niin kuin sinne ykköskaartiin, niin mietin itsekseni, että joo, tämmöinen ryhmä pitäisi perustaa näistä huippuosaajista, mutta kuka sen perustaisi? Ja siis mikä instanssi, koska se politisoi sen keskustelun välittömästi, eli sitten pitää löytyä kokoomuksesta näin ja näin monta paikkaa ja RKP:stä näin ja näin monta ja demareilta. Silloin se menee pieleen, silloin sinne tulee myös niitä, jotka ei ole niitä huippuosaajia. Että niin kun, tässä on niin kuin varmaan siemen sille tulevaisuuden kehittämiselle, mitä tosiaan tämä energiaklusteri jo sinänsä ympärilleen tarvitsee. Että varmaan sellaiset luovat ideat olisi nyt erittäin tervetulleita. Sitten mun mielestä just tällaisia, vähän mihin säkin viittasit, tällaisia avoimempia väyliä
käydä sitä kansalaiskeskustelua ja toisaalta mistä joku puhui, median vaikutus on varmasti ihan valtava myös siihen, että miten asiat tuodaan esiin ja mihin suuntaan sitä kansalaiskeskustelua ohjataan. Mutta no, varmaan tämän tyyppiset tilaisuudet, mutta sitten yhtä lailla kaupunki voi itsekin olla aktiivinen siinä, että siellä vaikuttamisen paikalla ei pelkästään ole puolueista tulevia poliitikkoja, vaan vaikka ihan satunnaisia ihmisiä, jotka on poimittu yleisöstä. Jotenkin, tai sitten yhtä lailla elinkeinoelämästä, yrityksistä, kouluista. Pitää olla aina siihen agendaan ja asialistaan liittyen miettiä, että keneltä tähän olisi annettavaa, eikä ainoastaan miettiä sitä, että no, kuka meistä demareista sinne nyt lähtee. Jos sä sait noin paljon ääniä, että meissä. Että, niin, vähän avoimuutta ja sellaista rohkeutta kuunnella muitakin kuin vain itse. Ja, det viktigaste är ju inte i vilken form det sker, bara det händer saker. Jag tror det är jättebra att det finns också utanför de här, bevisligen så funkar ju inte de här etablerade partierna och strukturerna så optimalt som de borde funka. Och då är det bra att det finns också grupper utanför det och inte behöver det vara heller hemskt på ett sätt systematiskt organiserat att de här grupperna ändå har kanaler att föra fram de här grejerna via de här officiella strukturerna. Att inte spelar det någon roll om vi får någon typ av energiundervisning i lågstadiet i Vasa, så fast det ändå har kommit från någon styrelseledamot i Korsholm, så det har ju varit samma vad det liksom förverkligas. Och det där att man på det sättet ändå ser till helheten. Jag tänker på företagen här, så har kanske också levt lite för mycket i en egen värld. Eli kyllä yritystenkin pitää miettiä muuta kuin sitä omaa yritystään tänä päivänä, kun se uusi arvo luodaan nimenomaan paikallisesti ja nyt Vaasan seudulla, niin yritysjohtajienkin ja muiden pitäisi enemmän ja enemmän aktiivisesti ottaa osaa tämän yhteiskunnalliseen keskusteluun, olla yhteydessä poliitikoihin ja sitä kautta saada näitä asioita eteenpäin, koska ne on aika pieniä juttuja loppujen lopuksi. Ja sitten kun sitä positiivista fiilistä saa rakennettua, alltså genom flera olika små åtgärder, måste vara en trappsteg med 50 små grejer, allt från att du har undervisning i juridik till att du har någonting i klubben, så skapar en positiv spiral, och det ska vi också vara stolta över och basunera ut över hela Finland, för det är direkt en nationell grej. Inte har någon annan gjort det här tidigare. Tar Stefan emot den här bollen som Jocke kastar? Tycker han tar bra emot den. Joo, siis kyllä ilman muuta mä näen sen myös sillä tavalla, että pitäisi saada niin kuin enemmän tämmöistä niin kuin pitkäjänteisyyttä siihen niin kuin päätöksentekoon. Eli ei voida päättää niin kuin asioista, että mitä tapahtuu tänä vuonna, ensi vuonna, vaan nimenomaan niin, että on se ekosysteemi, miltä se näyttää 50 vuoden päästä niin sillä aikaperspektiivillä. Ja ilman muuta yrityselämä on ainakin meidän puolesta mukana siinä. Ja sehän on myös yksi etu se, että pystytään sitten luomaan ne edellytykset, mitä tarvitaan. Yksi tämmöinen tärkeä asia myöskin, ja se on vähän niin kuin, mä en tiedä miten sitä pitäisi niin kuin taklata, mutta mitä mä huomaan, että pitäisi saada tämmöinen asenne, siis spirit. Erityisesti jos katsoo näitä nuorempia ihmisiä, niin ollaan menossa vähän liian paljon tämmöiseen niin oleskeluyhteiskuntaan. Ja tavallaan se rima on aivan liian usein liian alhaalla. Ja mä luulen, että se tulee paljon niin vanhemmista myöskin, ja miten kasvatetaan niin kuin nuoria. Ja se rima pitäisi saada niin kuin monessa tapauksessa, en sano kaikki, mutta monessa tapauksessa pitäisi saada nostettua. Mä oon täysin samaa mieltä tästä, ja tää liittyy myös meidän esikuviin. Alltså vi borde på något sätt få Wärtsilä och Kone att bli våra förebilder, inte några Angry Birds. Därför är jag själv lite irriterad till och med när ministrar pratar om att vi borde få mera Angry Birds-företag som lägger alla vinster utomlands, som inte ser till att vi får universitet, som mer eller mindre gör människor dummare medan de spelar. Vi borde få nya förebilder, där har våra både äldre politiker och också media ett stort ansvar. Då har vi några publikkommentarer. Det var en där nere till mikrofonen. Ja, tack ordförande. Sture har ju försökt få oss alla att inse att vi lever i en värld och medievärld där det kan handla om väldigt mycket. Men samtidigt har han velat betona ännu en gång att politikerna bör framförallt förstå, koncentrera sig på, lyckas med några grundläggande saker. Och den första och den viktigaste är självfallet det här med att resurser ska skapas genom arbete, insatser
antingen fler arbetstimmar eller produktivare arbetstimmar eller både och. Det finns ingen annan lösning för att vi ska ha ett välstånd att fördela. Och vi vet att EU har som mål 2020 75% sysselsättningsgrad. Finland har också sagt att man borde nå dit. Men i södra Europa, Grekland, Spanien, Portugal, så har de ungefär 60%. Och vi förstår att det här inte fungerar. Det fungerar inte utan det måste ha betydligt större jobbinsatser. Och så har ni betonat här mycket riktigt att då handlar det långt om kunskap och kunnande via utbildning. Och sen är Sture, tycker jag, överraskande mycket och klokt och väl sagt att hälsoperspektivet borde tas fram mer. Talousekonomia, terveystalous ja niin edelleen pitää nyt nostaa, sitä pitää nostaa esiin enemmän ja konkreettisemmin. Så jag vill gärna höra några kommentarer från er sida på det där med hälsoekonomi, därför att det är inte bara kunskap och kunnande utan det är också ork och trivsel i jobbet som ska ge produktiva arbetsinsatser. Och där tycker jag att vi borde profilera oss här i Österbotten och i den här regionen. Och sen till sist vill jag sammanfatta det där med att när Stefan efterlyser strategier för utbildning men också strategi för hälsoperspektivet, hälsopolitik. Att hur ska vi göra det här för att det ska bli någonting av det? Det var också Stefan som sa att det måste vara mer långsiktighet och målmedvetenhet i det här. Nu har vi många kockar där alla litar på varandra. Och jag skulle ta fast på det som Sture sa att vi borde ha en kärna på låt säga 150 000. Där man vet vad man vill och där man vill tillsammans göra ordentliga insatser. Via strategier, långsiktiga planer och där det också finns några resurser att ta till använda. Vi har inte ordentliga utredningsapparater i våra kommuner som uttalar de här bestämda målsättningarna och vad som ska göras och så vidare. Utan vi har många kockar där man litar bara på varandra utan att ha en huvudkock. Nu gör vi så här att vi tar några som har bett kommentarer så får vi nästan dra streck för att folk börjar skruva på sig. Och det var där uppe var en. Säg bara fast utan mikrofonen och stärker. Jag ska försöka höja min stämma. Både av det som Sture sa och det som Stefan Damlin sa, så om man tittar på kurvorna i Österbotten så är de i övre kanten allihopa. Och då tittar vi på, samtidigt så ser vi på vårt politiska system som är, man åtminstone får en känsla av att det är från 1930-talet och det är väldigt segt och det är väldigt svårarbetat. Då får jag börja skriva det. Och det betyder att man kanske borde göra på ett annat sätt. I Österbotten så är vi också väldigt lågmälda, vi är väldigt artiga och vi är tysta och blyga och vi lyfter inte fram våra egna förträffligheter. Oberoende om vi är i små kommuner eller om vi har det här kommunfältet som vi har, som Håkan Norman här lyfter fram, så har vi ändå en österbottnisk identitet. Och det är bara vi själva som kan lyfta fram det gentemot övriga Finland. Det är bara vi själva som kan satsa på de utbildningsplatser vi har här. Det är bara vi själva som kan satsa på företaget. Och det är bara vi själva som kan göra upp strategier. Och jag tror nog att också ni som är yngre än de flesta som sitter i publiken här, säkert kan sätta upp strategier tillsammans med både universiteterna och också med företagen här. För att få den här listan som Danlin här tog fram. Jag tycker i alla fall att i Österbotten finns det en vilja att göra någonting, för det är liksom hög tid. Och likadant är det inom sjukvården. Det pågår enorma förändringar inom hela alla de sjukvårdsdistrikten och allt det där. Lika väl så kan vi säkert göra någonting här inom Vasa centralsjukhus som gör att det är annorlunda. Men vi kan inte gå ner i de här samma spåren, i de samma linjerna. Och jag tycker att där har åtminstone Sture lyckats trumma in åtminstone i den här publiken och säkert också senaste publik som satt här, att man kan inte göra saker och ting på samma sätt som på 1930. Vi lever på 2013 och då behövs det lite andra tag. Jag skulle gärna också höra hur ni ser på det här med sjukvården till exempel. Ett stort område. Otetaan vielä se viimeinen kommentti sieltä. Sista kommentaarin aikana får ni börja
ordförande. Det var väldigt intressanta saker som har kommit fram idag. Det som fascinerar mig mest är naturligtvis den här passionen som vi måste söka snabbt bland ungdomar för utbildningsfrågor för att ta sig an nya uppgifter. Och det som Ramlin hade här om att skapa den här dialogen mellan företag och utbildningsinstitutioner efterlyses väldigt och tas väldigt varmt emot. Därför att vi som ska göra de utbildningsstrategiska och politiska besluten just nu här i Österbotten så skulle naturligtvis behöva de argument som behövs och de fakta som behövs för att visa att vi här i det här området, just för klusterområdet, behöver de här kontakterna, den här bredden för vad innehållet ska vara och lokaliseringen, att det också ska finnas i det här området. Och där då Umeå tas med som skulle förtjänstfullt här visas på ett ordentligt kluster. Kiitos, tack. Och nu drar vi direkt på publikfrågorna. Men det betyder inte att vi slutar, alltså vi fortsätter diskussionen sen utanför barin puolella. Mutta nyt saatte kommentoida kaksi pääpointtia, eli terveystalous ja sitten koulutus. Terveystalous ensin. Aloitetaan nyt sieltä päästä. Jo, alltså det är en otroligt stor fråga. Faktum är ju att människor i Österbotten idag lever längre än på de flesta andra håll i världen. Det här borde på något sätt, jag vet inte, brändas, jag tycker inte om borde brändas, men det borde tas fram. Kanske företagen i energiklustret i Norrköping skriver i sina anställningsannonser att flytta till Vasa så lever du 5 år längre än i Kuopio. Jag vet inte. Men i alla fall det är någonting vi borde ta fram. Man borde också hitta nya modeller där för hur man till exempel jobbar med tredje sektorn. Att om man nu ser på fotbollsföreningar till exempel så är det lite absurt att man ger dem 500 euro marknadsföringsunderstöd när de får en annons i tidningen. Man borde ju belöna dem för att de håller folk friska enligt någon ny modell. Och där borde säkert våra utbildningsanstalter också vara med och utveckla den här nya hälsoekonomin och få matematiska modeller för hur man håller folk friska och andra typer av preventiva åtgärder. Joo, kyllä toi Sturen esityksessä tuli 2 hyvää pointtia, eli tämä ennaltaehkäisy, että ei lähdetä korjaamaan niitä ongelmia, vaan niitä syitä, mistä ne ongelmat syntyy. Siihen suuntaan ollaan toivottavasti pikkuhiljaa menossa, ainakin puheet on kovat ja niin kaikki sanoo, että sinne suuntaan ollaan menossa. Toinen on tämä diabeteskeskus, jonka sä esimerkkiä, niin sehän on Jukka Kentällä ottanut aika isoksi projektiksi, että Vaasassa noustaan oikeasti maan ykköseksi tästä diabetes ennaltaehkäisyssä ja hoidossa. Että se sote-talous on todella mahdollisuus, joka Vaasassa pitää nähdä ja on ehkä jo nähtykin jossain mielessä. Sitten tähän asenteeseen, minkä otit esiin, niin mun mielestä just sitä semmoinen meidän identiteetti, tämä pohjanmaalainen identiteetti pitäisi jotenkin kirkastaa. Meillä on Vaasan seudulla tosi hyvin toimiva kaksikielisyys. Meillä on nyt ensimmäinen kaksikielinen lukiokampus avattu tänne ja se on saanut kiitosta ja kiinnostusta koko maan ympäri maata. Joten mun mielestä tähän kaksikielisyyteen ja tähän meidän kulttuuriin ja siihen, miten uniikki se oikeastaan on koko Suomessa, niin siihen meidän pitäisi jotenkin nostaa sitäkin enemmän esiin. Seinäjoki, vaikka me nyt ei haluta vertaa itsemme Seinäjokeen, niin siellä on brändätty tämä komia juttu, joka toimii. Siihen on ihmiset tavallaan näkee itsensä siinä ja sieltä se komia asenne tulee, että me ollaan niin hyviä ja komeita ja vahvoja ja meillä on tangomarkkinat. Niin se näkyy myös ulospäin. Meillä ei vielä sellaista selkeitä identiteettiä ehkä ole tällä alueella ja sitä ei voi keinotekoisesti vaan luoda, mutta jotenkin se pitäisi löytää paremmin ja myös markkinoida sitten ulospäin. Ja ei tietenkään kannata puhua vain kaksikielisyydestä, vaan monikielisyydestä, koska meillä on niin kansainvälinen yrityselämä täällä, ja sekin on tietysti meidän vahvuus. Voisi olla lyhyt välikommentti. Joo, lyhyesti niin asenteeseen liittyen vielä, niin se on hirveän tärkeää, että me oikeasti niin kuin ymmärretään, että toisaalta tämä niin kuin vientiin liittyvä per capita, mikä on maan huippu, ja sitten ennen kaikkea tämä jalostusarvo. Siis me luodaan tälle maalle tällä hetkellä arvoa. Se tarkoittaa sitä, että me voidaan muissakin asioissa huomattavasti rohkeammin tuoda niitä meidän malleja esiin. On sitten kyse monikielisyydestä tai mistä tahansa, mutta tämmöinen niin terve itseluottamus, niin sitä ei ole kyllä liikaa tällä hetkellä. Aina kun käy Helsingissä, niin kannattaa muistuttaa, kuka Suomeen tällä hetkellä elättää. Viimeksi seinämäteen tämä. Joo, tuo oli kyllä erinomainen välikommentti.
että meidän itse pitää se häntä nostaa pystyyn, sitä ei niin kuin täällä yleisöstäkin kuultiin, että pohjalaisten itse pitää tehdä nämä muutokset, että ei me Helsingistä saada nyt enää tukea ja valtion rahat on loppu, niin valtionavustuksia on turha odottaa nousevan. Mutta näihin kahteen todella isoon kysymykseen, niin ensinnäkin toi koulupolku, niin sehän pitää ymmärtää, että se alkaa sieltä alakoulusta, mieluummin jo sieltä esikoulusta. On monia asioita tietenkin, mitä on tutkittukin, että millä lapset parhaiten oppii ja millä saadaan innostumaan. Ja tässähän erittäin tärkeänä on tietysti ne opettajat, joiden pitäisi olla myös kiinnostuneita siihen työntekoon. Ja asenteesta sitten taas liittyen näihin lapsiinkin, niin kyllä se on nimenomaan vanhemmat, joille pitää tehdä se työ, että niistä lapsista kasvaa nuoria, ja koulu tukee sitä työtä sitten omalta osaltaan, mutta perheet on ne mistä se peruskivijalka pitää lähteä, että kyllähän me tiedetään, että se gäppi, mikä on siinä niin kun työhön tulevien ja työpaikkojen välillä, niin siinähän on tosi iso kolo, ja jos meillä edelleenkin tuhansia nuoria putoaa kokonaan pois työmarkkinoilta, niin varsinkaan tällä seudulla, jolla työllisyysaste on niin hyvä, niin meillä ei ole sellaiseen varaa, että siihen niin jollakin lailla pitäisi pystyä puuttumaan, ja sehän ei ole enää mahdollista siellä lukion jälkeen, jos se on mennyt pieleen jo jossain aikaisemmin se lapsen ja nuoren koulupolku, että se on tosi tärkeä ne aloittavat vuodet. Tähän pitää kertoa laihialaisittain yksi sellainen esimerkki, että meillä on pieni Isonkylän ala-aste, noin 70 oppilasta, yksi meidän kyläkouluista, ja se oli mukana tämmöisessä energiasäästöprojektissa ja voitti Suomen mestaruuden tai palkinnon jonkun tässä, eli he opetti lapsille siellä, miten energiaa säästetään eri tavoin. Ja olen kuullut sitten vain kommentteja perheistä, että lapset siellä kotonakin nyt sitten noudattaa niitä energiansäästöoppeja, että kun Laihia nuukuudestaan on tunnettu, niin tämä sopi sinne meidän kuntaan. Mutta että ilman muuta tämä on erinomaista, että on tämmöistä yhteistyötä yliopisto- ja yritysten välillä, ja poliitikot on siinä mukana, koska niitä päätöksiä pitää sitten tehdä juuri pitkällä tähtäimellä, että tiedetään minkälaista aineesta me tarvitaan siellä yritysmaailmassa, koska ne ei muutu myöskään ihan vuodessa ne koulutussuuntaukset ja sisällöt, että ne on aika hitaita nämä valtionlaitoksissa varsinkin. Ja se, että palvelun tarve koko ajan kasvaa ja verotulot ei pysy mukana, ei koulupuolella eikä terveydenhuollon puolella, ja kun valtio velkaantuu, niin sieltäkään ei varmaan apuja tule, niin mun mielestä ei ole muita vaihtoehtoja, kun näitä tosiaan on tehtävä eri tavalla, niin terveydenhuollon puolella kuin koulupuolella, ja nimenomaan rakenteita on muutettava, hallintoa on muutettava, yksinkertaistettava, saatava sieltä sitä säästöä, mikä sitten ehkä sinne tekeviin käsiin joudutaan siirtämään tulevaisuudessa. Terveysperspektiivissä sitten taas niin juuri tämä ennaltaehkäisy, mä en ainakaan keksi mitään muuta se keinoa siihen, että siellä taas sitten mä näkisin esimerkiksi neuvolan hirveän tärkeänä, joka opettaa perheitä, meitä on monenlaisia perheitä nykyään, kaikilla ei ole ihan yhtä hyvät eväät ollut, niin opettaa niitä vanhempia ihan ravinto-opista lähtien, että millä lailla lapsia sitten ja mitkä on semmoisia hälytysmerkkejä, jotka neuvolan pitäisi sitten heti huomata ja puuttua nopeasti. Ja sitten tämä erikoissairaanhoito, niin ainakin Laihian osaltakin niin tuntuu, että se on ihan täysin ennustamatonta, eli menot kasvaa semmoista vauhtia, ettei niin kuin minkään kunnan talous pysy käsissä, että täytyy sanoa, että jotain tälle niin kuin on tehtävä, varmaan Vaasalla on ihan sama tilanne. Tässä ehkä. Riktigt kort, en mening. Jag skulle vilja fråga Dahlin du berättar här att Vasa är en av de städer där världsarna finns, och det skulle naturligtvis gälla för Vasa att ligga i framkanten med allting naturligtvis. Jag tror att alla har ju en inneboende rädsla att man ska mista ett storföretag som Wärtsilä och ABB och så vidare. Jag skulle vilja fråga att var finns Wärtsiläs själ idag? Vilken stad är den viktigaste för er? När man går här i Vasaregionen så tror vi naturligtvis att det är Vasa, men
att själen finns fortfarande i Vasa. Och den här, för att också behålla det på det viset, så om man vill lyfta fram liksom en viktig sak, så är det absolut produktutvecklingen och kunskapen runt det som måste tryggas, måste vidareutvecklas. Det enda sättet att vi ska klara oss i en internationell omgivning är det att vi liksom ligger hela tiden ett steg före på den sidan. That's the only way. Okei, det börjar nästan låta som en loppukaneetti, mutta onko teillä mitään, niin kun, jäikö mitään sanomatta, mitä te olitte ajatelleet ennen kuin tulitte tänne, että haluaisitte tuoda esille, niin nyt? No ainakin sen verran, että on näitä perinteisiä poliittisia järjestelmiä tässä nyt toista kautta vain vasta niin seuraillut, niin vähän tuntuu semmoiselta jämähtäneeltä se touhu valitettavasti, että toivoisin niin kuin tämmöisiä vapaamuotoisia ryhmittymiä tai porukoita tai tilaisuuksia, missä niin kuin ne ideat vois kukkia ja sitten niitä tosiaan niin kuin jokin tässä sanon, niin vois niin kuin viedä eteenpäin sitten niissä omissa kunnissa ja omilla alueilla ja nimenomaan pitäisi alkaa nähdä vähän isompana alueena tätä, että ei puhuta pelkästään Vaasasta, vaan Vaasan seudusta tai näin päin pois. Ordförande, jag har en ännu kortare mening till. Jag har nämligen en bra lösning på många problem. Nästa gång när det stundar till kommunalval så ska ni se till så Sture ställer upp. Joo, mä haluaisin vielä vaan sitä korostaa, minkä Stig otti ensimmäisessä puheenvuorossaan esille, että miten nuoria, mutta yhtä lailla kaikkia kuntalaisia paremmin saataisiin mukaan ja innostettua siihen, että aluetta kehitetään ja että se alue on yhtenäinen. Sitä meidän täytyy miettiä, että millä tavoin me saadaan tätä järjestelmää läpinäkyvämmäksi ja selkeämmäksi niin, että ihmiset osaa käyttää niitä keinoja, joita tarjotaan, tai että ne keinot on myös tarpeeksi vaikuttavia. Joo, ifall Sture skriver sig Korsholm så blir jag kampanjchef, jag kan anmäla mig färdigt. Mutta varmaan paljon jäi sanomatta, mutta se ehkä niin kuin tähän Stefanin loppukommenttiin viitaten, eli tarvitaan hyviä tyyppejä, fiksuja ihmisiä. Det är inte de här väggarna i Rumsor som bygger nästa generations maskiner, utan det är människor som ska leva i en miljö där det är vettigt att leva, där det är stimulerande dygnet runt, så att det är den miljön politiker måste satsa på att bygga också. Det innebär att alla seriösa politiker i hela regionen måste fokusera på de här grejerna. De viktigaste stora frågorna inom utbildning, sjukvård och näringsliv. Resten får man lämna åt någon annan. Det finns nog folk som kan potta på den här 3,6 miljoners besparingen. Det ska inte Luther syssla med. Just det. Några ord till slut som jag har hört idag som vi kan lägga på minne. Alltså kunskap, osaaminen, har vi kunskap, miten me saamme lisää parempaa osaamista. Aito kehitys, äkta utveckling. Det finns sådana papper, det finns en sån här fråga som man kan fylla i. Vad är äkta utveckling? Mikä on aito kehitys? Ja paras vastaus palkitaan taululla. Skapa nyt, luoda uutta. Och till sist så skulle jag vilja ha den här medborgardiskussion, kansalaiskeskustelu. Miten me saadaan aikaan sellainen kansalaiskeskustelu, joka ei välttämättä ole puolueiden eikä näiden instituutioiden, kuten Vasekin tai Pohjanmaan liiton vetämiä, vaan niin kuin aito keskustelu, ettei vaan niin kuin pohdita ja kirjoita yleisen osaston kirjoituksia, vaan keskustellaan yhdessä myös ei-poliitikkojen kanssa. Hur får vi en dialog om vem tar och drar den? Jag tror att det börjar finnas ett sånt här behov faktiskt för det. Tack arrangören Sture Udd, tack till medverkande Stefan Damlin, Camilla Juntonen, Mattias Näkynen, Joakim Strand. Tack till publiken som så här runsaslukuisesti tuli tänne, vaikka on vappupäivä. Ja keskustelu jatkaa nyt tässä ulkopuolella ja tukekaa Ritsiä, se on tärkeä instituutio Vaasalle. Stöd gärna Rits. Sture har någonting som du vill säga ännu. Ihan lyhyesti. Tämä formaatti, tällainen tapahtuma tavallaan on nyt hoidettu tänään, mutta kaikki, joka haluaa osallistua tämän, on
kansalaiskeskustelun tai minkä muun muodollista kututaankaan ilomieli. Tämä Ritz on varattu taiteille yön aikana. Silloin järjestetään jotain, mutta nyt olisi sitten hyvä saada ajatuksia, miten ja millä tavalla. Ja ennen kaikkea niin, että täällä sali olisi täynnä nuoria. Ja naisia! Okei, Jackson jälkeen. Har du någon liten extern codskiva eller något sånt så jag får flytta över det här? Det har inte spelat med. Kommer in i det här. Det skulle väl veta som en fråga. Domaren hör nog. Ja, okej. Jo, jag kommer att se.